Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen, en hemlig nattvideo. Yes. Ja, snart är det dags att sova igen. Ja, hoppas ni har det bra. Det har jag. Än så länge, jag bara än så länge. Så, ja. Imorgon, det är Kosta. Det är sant. Vi ska åka till Kosta imorgon. Vi är AHV 18 från Kungsmad. Och HAB 18 från Kungsmad 4. Yes. Det ska bli jätteroligt. Vi ska se om vi kan filma en video ifrån. Som Kevin sa i sin video. Jag hoppas också jag kan göra en. Men då blir det nog bara en minut. Tror jag. Ja. Ja, jag hoppas vi ses. På Kosta då. Och en avslutningsvideo nu på fredag. Ja. Så. Ja. Då ska jag bara avsluta den videon. Så ska jag gå och lägga mig. Jag ska bara ladda upp den här videon. Och sen ska jag gå och lägga mig. Så hoppas ni sov gott. Så ses man. Godnatt och sov gott. Och se på ringklockan. Det gör jag och gillar att det börjar. Så ses man. Godnatt och sov gott. Och hej då. Ha det bra. Hej då. Godnatt och sov gott.